VSK Fotboll har sålt en spelare till Allsvenskan. Marcus Danielsson ska skriva på för GIF Sundsvall imorgon efter att klubban är överens. Varför lockar Allsvenskan och varför lockar just GIFarna dig? Det lockar för två divisioner högre än vad VSK ligger i, och jag känner att jag vill fortsätta utvecklas som fotbollsspelare, och då känner jag att jag måste ta det här klivet och gå till Sundsvall för att fortsätta utvecklas och bli en så bra fotbollsspelare som jag vill och kan bli. Vi sitter nu inne i Swedbank Parks innandöme. Vad kommer du ta med dig för minnen från arenan och innandömet här vid omklädningsrummet och grabbarna och allt? Ja, det finns hur många historier som helst om vad som hänt i omklädningsrummet. Det är omöjligt att rabbla upp alla nu, för det finns så många sköna personligheter i det här laget. Och ja, jag kommer verkligen sakna grabbarna i laget. Det är väl där man kommer sakna mest. Och efter säsongen har det varit mycket spekulationer. Du tog upp det igår när vi hördes vid lite grann. Hur har de varit egentligen? Ja, det har hållit på i snart 3 månader och fram och tillbaka. Och det har varit lite jobbigt mentalt, och man har fått läsa mycket tidningar. Och det har gått mycket funderande från min sida och sådär. Så det känns bara jätteskönt att det till slut har löst sig mellan klubbarna. Säsongen 2011 i Superettan blev ju inte lika framgångsrik som 2010 resultatmässigt för laget i alla fall. Men hur skulle du summera den säsongen? 2011 eller? Ja, exakt. Självklart där var inte nöjd med att vi åker ur. Det var väl till stor del skador som det störde väl laget redan från match 1. Vi spelar väl nästan aldrig med ordinarie lag, och då lyckades vi inte få tillräckligt bra resultat för att hålla oss kvar i Superettan. Matcherna mot GIF Sundsvall var ju annars några av de bästa under säsongen, inte minst borta matchen när vi nästan vann där, det blev 2-2. Hur minns du de matcherna och dina egna prestationer mot ditt nya lag? Ja, det som du säger, att så gjorde vi 2 riktigt bra matcher mot Sundsvall, och vi hade väl bra chanser att vinna båda matcherna, men fick nöja oss med 1 poäng i båda. Men förhoppningsvis så det verkar som att man har gjort ett gott intryck på Sundsvall, och man gjorde väl ganska bra reklam för sig där i de matcherna. Den Marcus Danielsson som kom till Gravit 2009 där på sommaren, vem var han? Ja, det vet jag inte vad jag ska svara på, men utvecklats på flera olika plan sen jag kom hit till VSK och fått tillbaka självförtroendet och tryggheten i mitt spel. Jag har fått spela varenda match här, och det har hjälpt mig både som person vid sidan om och väldigt mycket på planen. Så totalt sett, vem är Marcus Danielsson nu, förutom att du är mer trygg? Ja, det är med så svåra frågor. Jag vet inte vad jag ska svara riktigt på det här, men jag kan väl bara säga vad jag känner just nu är ren glädje i alla fall över det som har skett nu de senaste dagarna. Och i spelet då, vi märker det inte bara som en defensiv spelare utan även offensiv, inte bara målen utan i spelet. Vilka delar är det du har utvecklat där? Ja, alltså jag gillar ju att sköta upp spelen och känner mig trygg med bollen, så jag känner att jag har utvecklat mer och mer sen jag kom hit, och även har jag förbättrat snabbheten, och det känns som jag utvecklas riktigt mycket i VSK, och jag har VSK att tacka för väldigt mycket. Och erfarenheter att plocka med i ryggsäcken härifrån till Allsvenskan, finns det något speciellt du kan peka på, någonting som man kan ta med sig från de här ändå händelserika åren här? Ja, det finns absolut väldigt mycket. Speciellt senaste året i Superettan har varit väldigt lärorikt och spela mot bättre spelare, och det har varit en tuff utmaning, och jag känner att det har utvecklat mig som spelare, och det är väl det jag tar med mig. Och den här affären med GIF Sundsvall som är en stor affär för VSK fotboll, och du får samtidigt chansen i Allsvenskan, hur pass bra känns det att det löste sig så bra för alla parter till slut?
det är självklart väldigt bra. Det känns bra att kunna ge någonting tillbaka till VSK också nu när de får betalt för mig. Eftersom att, som jag sa tidigare, att de har, ja, det är de som har, det här har fått fart på karriären. Och det känns väldigt bra att VSK kan dra nytta av det. Finns det några speciella minnen från spelet på plan som du kan plocka med dig både här hemma på parken och andra ställen runt om i Sverige? Ja, det finns flera starka minnen. Derbyvinsterna mot Syrianska bland annat. Och, ja, premiären här mot Åtvidaberg var kul att spela inför mycket publik även om resultatet inte gick vår väg. Men, och sen, det allra roligaste var ju självklart när vi vann Division 1 norra och drog oss till Superettan. Det är den största som hänt i mitt liv.